Den finska värmen är här och högtrycket ovanför vårt östra grannland ger höga temperaturer även i Sverige. Under helgen har vi sett temperaturer på 25 grader i Skellefteå, 20 grader i Pajala och under måndagen kan vi få så mycket som 30 grader på västkusten. Dessutom förväntas värmen smälla på rejält i resten av landet under tisdagen. Enligt Linus Dock, meteorolog på SMHI, är det inte jätteovanligt att man får temperaturer mellan 25 och 30 grader i maj. Men om det däremot går över 30 sträcket så är det onormalt varmt. För de badsugna så gäller det dock att passa på. För i slutet av veckan väntas vädret slå om och moln och regn är att vänta.